Presens grundform Skjutsar Jag skjutsar dig hem. Jag skjutsar dig hem. Preteritum Hussade. Idag hussade Alf fram mig till skolan. Idag hussade Alf fram mig till skolan. Supinum. Har eller hade hussat? Alfra hade, hade skjutsat dem hem med sakerna. Infinitiv, verbets grundform. Skjutsa. Skjutsa. Skjutsa mig hem. Skjutsa mig hem! Imperativ Att skjutsa Att skjutsa Alfra ska skjutsa dig hem. Alfra ska skjutsa dig hem.